God morgon. God morgon, sa jag. Så ja, jag ska bara se så ni var vakna. Kul att se er. Nu går vi in för landning på ett vårmöte här i Umeå. Och som ni har sett i programmet så ska vi göra en liten uppsamling innan vi går vidare med de utflykter, studiebesök och workshop ni ska delta i under resten av dagen innan vi åker hem. Jag heter Mats Persson, är generalsekreterare på Riksförbundet Sveriges museer. Och på scenen så hittar ni Lars Amreus och Robert Olsson, Riksantikvarieämbetet och Riksförbundet Sveriges museer. Och tillsammans så ska vi föra ett samtal över vad vi har sett, vad som har hänt under dagarna och vilka reflektioner vi gör kring det. Sedan ska jag hälsa Claes-Uno Frykholm välkommen. Särskild utredare som kommer att berätta om den utredning han leder kring nationella museipolitiska mål lite innan vi slutar och samlar upp. Det har varit intensiva dagar. Det har hänt mycket spännande diskussioner. Ni har varit med i en rad av olika seminarier inledningen i tisdags. Vad har ni sett? Vad har ni liksom lagt märke till? Vad har fastnat? Vad fanns det för dig, Lars? Till att börja med tycker jag alltså energinivån de här dagarna tycker jag var alldeles fantastisk. Jätteinspirerande. Och det är så kul det där, för att den energin som folk utstrålar, den är så smittsam så, där, så att det sprider sig vidare. Så det är väl min första reflektion. Så där. Sen har vi varit med om väldigt mycket rent innehållsligt. Ska vi börja någonstans så kanske det är lämpligt att börja den här frågan om kulturmiljön och museerna och liksom sambanden och sammanhangen. Det som är skälet till varför vi faktiskt har valt att göra på det här viset, att vi har slagit ihop Riksantikvarieämbetets höstmöte och Riksförbundets vårmöte och knådat det. Och det där är jättespännande. Jag tycker att de här dagarna visar på de stora sambanden som finns just mellan de här två olika fälten. Det tror jag är någonting vi måste ta med oss och jobba vidare med. Hur kan vi se till att de här delarna kan stärka varandra? För det är så uppenbart att vi jobbar med samma sak, samma materia. Men att det ibland i vardagen inte liksom kuggar i varandra. Ja, men den känslan som Lars pratar om, det är faktiskt något som jag också tar med mig. Och det är någonting som jag tycker man har hört också när jag har gått runt och lyssnat med mycket människor. Jag har ju haft den förmånen att jag både har fått jobba med kulturmiljö och jobba med museer. Och det gemensamma överskuggar andra saker, tycker jag. Och det var ju lite grann det som var huvudanledningen till att vi valde att slå ihop de här. Slå ihop oss, samverkan tillsammans kring det här. Och där rent generellt så tycker jag att känslan, det är ju alltid svårt att ha någon uppfattning när man är mitt inuti någonting. Men känslan är att man träffar glada, engagerade människor som tycker om att träffas också. Bara en liten indikator som jag tycker är intressant, det är hur länge folk dröjer sig kvar på mingel och sånt där. Och jag tyckte det var så fantastiskt roligt på tisdag kväll. Det var bara såla och folk var kvar jättelänge och så. Det tycker jag är häftigt. Absolut. Jag dröjer mig gärna kvar lite grann med det här med museer och kulturmiljö. För är det någonting jag tror vi ska ta med oss och tänka på framöver, så är det här med den gräns som ofta går mellan inne och ute på något vis. Vad gör man inne? Vad är liksom museiverksamhet? Vad gör man ute? Vad är någonting annat? Kulturmiljöverksamhet. Den där gränsen är ju någonstans lite konstlad, tänker jag. För jag brukar faktiskt som både gammal museiman och kulturmiljövårdare, jag brukar tänka på landskapet som vårt största museum. Alltså om ni gör den analogin i huvudet på något vis. Tänk landskapet i ett museum. När ni går utanför porten på morgonen på väg till jobbet, då går ni ut till ett museum. Ni kan läsa det, ni kan förstå landskapet. Det finns information att ta till sig, det går att få guidningar. Och jag tror att vi behöver lösa upp mer av de här gränserna som finns mentalt och på andra sätt och börja jobba med en större helhet. Där har vi ju en utmaning, tycker jag också. För att
jag tycker precis som Lars att egentligen så är det här en enorm resurs om man kan se de här sakerna samlat på ett annat sätt. Jag tror att vi som är yrkesverksamma jobbar med ändra det ena eller det andra, känns det som ibland. Och jag tror att vi behöver se att det här jobbar vi med tillsammans och våga bryta upp just de gränserna. Och när jag också har lyssnat runt lite grann så har jag fått höra att man pratar på ett helt annat sätt om det där också ute i olika seminarier och bland er. Och där har vi verkligen en utmaning inför framtiden att se hur kan vi koppla ihop de här sakerna ytterligare. Också samverka, tänker jag. Det sker redan mycket samverkan. Vi jobbar ju mycket med det på Riksantikvarieämbetet. Vi har en sajt som heter Platser där vi bjuder in alla och delta istället för att kanske bygga egna särlösningar, kostsamt dyrt. Ja, men använd vår plattform, det är liksom gratis. Vi jobbar ju med informationsinfrastruktur på flera olika sätt. Och jag tror att det där är någonting vi kan också snacka vidare om i en förlängning. För att där finns det resurser att spara och det finns samverkansvinster att göra. Det är helt övertygad om. Det är säkert sånt som Claes Uno kommer att komma in på också i sin utredning på olika sätt. Ska man tolka det som att vi är i ett läge att det är nu vi har möjligheten att ta klivet ordentligt framåt och hitta den här samverkansytan, att göra det på riktigt och sluta se murarna som egentligen inte finns? Jag skulle faktiskt uttrycka mig som det. Jag skulle uttrycka mig att just nu är vi i en föränderlig tid och det finns också, tycker jag, en förändrad syn på de här frågorna. Och jag tror att nyckeln till det också är att man pratar mer öppet också kring olika yrkesroller inom kulturarvsområdet. Så att där tror jag att det är rätt tid just nu. Det finns också ett intresse från samhället i stort, tycker jag, för de frågor som vi representerar. Att få in de perspektiven. Oavsett om vi pratar besöksnäring eller om vi pratar lokalsamhälle eller om vi pratar kopplingar mot skola eller så. Det tycker jag. Jag tycker att det är rätt. Känner du, Lars, att man pratar mycket om de stora samhällsutmaningarna idag? Mm. Det är demografi, det är globalisering, ibland så nästan åker vi inte ta in allting. Men känner du att de diskussioner vi har haft under dagarna här faktiskt möter de här stora utmaningarna? Absolut, absolut. Har du exempel? Det är givet så. Ja, jag har exempel, men jag börjar gärna en annan ände. För att det är klart att det vi gör, det är väl liksom inte kanske lösningen i sig på de stora samhällsutmaningarna. Men säg så här, att om vi inte gör det vi gör, om vi inte följer upp sånt som vi har pratat om här idag, då kommer vi inte att klara de stora samhällsutmaningarna, för vi är en förutsättning. Det vi gör är en förutsättning för att man ska klara de stora samhällsutmaningarna. Det är helt övertygad om. Ta en sån sak som, alltså vi har egentligen pratat väldigt mycket om makt de här dagarna, fast på lite olika sätt. Maktförskjutning, maktlöshet, alltså det har kommit igen på olika sätt, mer eller mindre tydligt. Och kokar man ner väldigt mycket av det vi gör kring kulturarvet så handlar det faktiskt om makt. Makt att berätta någons berättelse. Och det är också en sorts ansvar naturligtvis. Och här har vi pratat mycket om det här med de olika perspektiven och vikten av att jobba på ett annat sätt och inkludera nya perspektiv och så. Det tycker jag är jätteviktigt att vi fortsätter med det. Jag har ett sånt där favoritcitat jag brukar slänga mig med ibland. Jag tror det dök upp på vårt höstmöte på Riksantikvarieämbetet förra gången också. Men det är George Orwell som låter storebror i 1984 säga så här. Alltså, he who controls the past owns the future. Alltså, den som kontrollerar det förflutna äger framtiden. Och det där kan man suga på ett tag, tycker jag. För att är det så att det ligger någonting i det, att den som kontrollerar bilden av det förflutna, den som styr den bilden, sitter på all makt, då måste vårt svar vara att vi måste dela ut den makten på väldigt många olika händer. På alla olika händer egentligen som finns i samhället. Delaktighet överhuvudtaget är ett ord som jag känner finns helt och hållet i luften i de här frågorna. Mångfald, att skapa förutsättningar för alla att berätta sin historia. Det är ju någonting som har kommit igen, mångfaldsbegreppet. Och
där tyckte jag jag fick en så klok insikt i flera tillfällen faktiskt under det här vårmötet. Dels den här Josette som berättar för oss om att se mig och vi finns som vi. Och sen lyssnade jag på en av moderatorerna igår som också sa det där att vi behöver inte alltid gå ut och jaga. Vi behöver inte alltid vara ute och söka och dra in nya grupper till oss. Men ibland så handlar det om att tala om att vi finns här. Kom till oss, berätta er historia hos oss. Och det tycker jag också känns som ett spännande perspektiv att ta in i det här faktiskt. Det tycker jag också. För att vet du vad jag tänker ibland? Att det är lätt att säga det här och jobba med delaktighet och jobba inkluderande eller mångfald och så. Men när man börjar göra saker så är det inte alltid så lätt. Och bakom de här orden kan vara ganska knepiga. Jag kan tycka det är ganska besvärligt själv. Vilket begrepp ska man använda? Ska vi prata om inkludering? Det är ett begrepp som jag tycker jättemycket om. Men jag är inte säker på att Josette skulle ha gillat begreppet inkludering. För jag tror att hon skulle kunna tolka det som, jaha, då tänker du lyfta in mig och min berättelse i någonting som där allting smetas ut på något vis. Jag vill bli sedd för den jag är och jag vill hellre att du pratar om mångfald. Mm. Och vilket är rätt och vilket är fel, va? Någonstans är det inte så enkelt. Men då tänker jag att det där var väldigt klokt sagt utav dig, Robban. Att det handlar kanske inte alltid om vilka etiketter man sätter eller liksom hur man strukturerar så. Men om man öppnar dörren och vågar börja någonstans så är man nästan där, tänker jag. Precis. Därför att det är ju också greppet mellan det generella, det inkluderande som du nämner här, men också det personliga. Det personliga blir ju så otroligt viktigt här. Alltså det personliga, den personliga berättelsen, den personliga kopplingen till mig och vad jag vill definiera mig som och min historia. Så det är viktigt att hantera flera perspektiv i det här. Nu är det ju en uppsummering här. Nu har vi, det är nästan ett år sedan ungefär sedan vi startade det här jobbet att bestämma oss för att köra vårmötet tillsammans. Tolkar jag er så är ni rätt så nöjda med utfallet. Blev det som ni tänkte? Vill du börja? Ja, jag kan börja. Jag tycker att det är jättesvårt att när man är mitt uppe i någonting veta om det verkligen blev som man har tänkt. Så jag är en sån här människa som känner att jag behöver lite distans för att kunna svara på den där frågan. Men man har ju alltid en känsla. Och min känsla är väldigt god. Och jag tycker att det ligger ändå nära till hands att det blev just så trevligt och så spännande och så engagerat som jag ändå hade hoppats på. Det tycker jag. Fantastiskt arrangemang dessutom. Ja, jag instämmer. Alla de här mötena tycker jag var alldeles fantastiska och det överträffar nog nästan mina förväntningar så här långt. Sen får vi väl liksom sätta oss ner och utvärdera och titta på det här med att få lite perspektiv. Det är nog klokt i det här läget som i så många andra. Men det jag har mötts av har varit väldigt mycket positiva tillrop, både när det gäller upplägg och arrangemang, och jag kan bara instämma det. De är helt makalöst fantastiska. Plus alla som har jobbat med hela vårmötet. Så att det känns fantastiskt. Men det knyter väl tillbaka till lite det som vi talade om innan. Det här med att vi är i ett läge där vi måste samverka, självklart. Och göra det väldigt tydligt för att ta den där platsen i det nya samhällsbygget. Så är det. Så är det absolut. Jag tar med mig lite grann kring... Jag var på de här seminarierna igår som handlade en del om politiken. Styra och ställa och samverkansmodellen och så. Och det är ju inte så att vi liksom har blivit färdiga med en rad frågor under de här dagarna. Och där kan jag väl själv känna någon sorts otålighet kanske att komma vidare och nå längre. Och det gäller naturligtvis i alla, men det gäller i maktfrågorna, det gäller i relationen kulturmiljömuseer, men det gäller inte minst i relation till politiken, tror jag, och vad som håller på att hända nu i ram för samverkansmodellen. Det handlar väldigt mycket om roller och ansvar i sektorn och frågor kring var politiken kommer in någonstans. Vi vill få en bättre relation till politiken. Vi vill att den kanske ska uppmärksamma oss. Vi vill hitta rätt bättre i det systemet. Och jag upplever också att det finns en väldigt stark nyfikenhet från politikens sida.
kring det vi gör. Men det återstår en del jobb, tror jag, en hel del jobb med att få de här bitarna att mötas. Det, jag tycker vi var inne på spännande saker igår, men det var ju inte så att vi löste en, liksom en fråga på det sättet. Just ord som tillit och lyhördhet hörde jag mycket. Och jag tror att mycket av de här frågorna handlar om att vi liksom utvecklar runt det. Men jag delar den uppfattningen. Jag var också lyssnat på samverkansmodellen, och där belyser man ju modellen, kan man säga, med en väldigt bred panel med olika perspektiv för olika företrädare, för olika både politiker, tjänstemän, landsting, kommuner, länsstyrelser och så vidare. Och det blir gärna en rollfördelningsdiskussion, och så kommer det nog alltid att vara, tror jag, att man behöver liksom veta sitt mandat och sin roll. Men sen ibland kan jag också känna att det får aldrig bli den överordnade frågan. Jag har ju som sagt jobbat ett tag med museer och kulturmiljö, och jag vet ju mycket väl den diskussion som har funnits till exempel mellan länsantikvarier och länsmuseichefer när det rör kulturmiljöarbete. Jag kom in under den, och det gick otroligt mycket energi till att liksom försöka lösa rollfördelningsfrågan internt. Och jag kan känna att nej, hallå, nu har vi kommit lite längre. Va? Våran energi behöver vi faktiskt använda till att jobba med de förutsättningar och det uppdrag vi har, och försöka nå längre i de viktiga frågorna för oss, så att vi inte fastnar i. I det läget så är det ju spännande att se det visionsarbete som våra organisationerna inleder nu med lite olika utgångspunkter. Robert, kan du börja beskriva det som Riksförbundet arbetar med just nu? Ja, på Riksförbundet så har vi ju känt en större och större samlande syn i vår uppfattning. Inte minst genom de vårmöten som vi har utvecklat under åren. Det är fler och fler som kommer, och vi får bra kred, och vi känner att det finns många gemensamma frågor. Vi har belyst någon tidigare här, mångfald till exempel, som är en typisk sån fråga. Och vi har väl känt att nu är det läge att gå fram och försöka dra breda penselsträck kring vart vi vill komma från museet. Och det är klart att det matchar ju väl in mot den utredning som regeringen också har satt igång för att nå fram till nationella museipolitiska mål för första gången. Det tolkar jag som ett väldigt starkt tecken på intresse från politiken och samhället kring museerna. Och genom vårt visionsarbete här nu, så tror jag i alla fall att vi har goda möjligheter att påverka, vara med och påverka, säga vad vi tycker är viktigt i det här, och föra den här dialogen. Och Claes Uno är här idag, vi kommer få höra lite mer om utredningen från honom. Så att vi har bestämt oss för att starta det här visionsarbetet. Vi har till och med kylstartat, några av er kanske har varit med. Vi hade en första träff på Historiska museet den 18 mars. Det var brett deltagande, jag tror vi var 70 personer åtminstone som deltog. Målet är, vad vi säger, det är 2025. Var är museerna 2025? Det är huvudfokus i vårt visionsarbete. Och många som sagt deltog, workshops, inte bara sitta och lyssna, utan workshops, in och jobba med frågor. Och sen följer vi upp det genom att hålla igång en diskussion och en dialog på webben på Riksförbundets hemsida. Och där kan ni allihopa gå in, delta, kom med inlägg, spela in i det här. För ska ett sånt här visionsarbete vara framgångsrikt och betyda någonting, då behövs det ju att ni allihopa är med och bidrar i de här frågorna. Och vi behöver naturligtvis också titta på omvärlden och fråga omvärlden vad de tycker. Så att, och målet, ska jag säga, det är att vi ska landa vårt visionsarbete till nästa års vårmöte. Då ska vi kunna ha ett förslag på en vision för de svenska museerna. Och jag hoppas naturligtvis att vi hela det här arbetet också ska kunna ha en nära relation med Riksantikvarieämbetet. Ni
startar ju också ett eget arbete. Absolut. Vi startar ett eget arbete. Riksförbundet ligger lite för oss i tidsplanen, kommer att bli klara tidigare. Men alltså, det är riktigt spännande att jobba i kulturmiljösektorn och på Riksantikvarieämbetet. Därför att de här frågorna som vi jobbar med har ju faktiskt lyfts politiskt och skalats upp under senare tid. Regeringen la en proposition, kulturmiljöpropositionen förra året, där man bland annat för första gången någonsin har beslutat från riksdagens sida att fyra helt nya mål för kulturmiljöarbetet. Fyra helt nya mål för det statliga kulturmiljöarbetet som inte bara ska gälla oss som jobbar med de här frågorna på ett nära sätt, utan som faktiskt omfattar hela staten och som ska kunna vara inspirerande och vägledande även för andra aktörer som kommuner och landsting och så vidare. Så att med de här målen i näven så går vi ut nu ganska kraftfullt till en bred skara intressenter och kollegor och andra aktörer med bäring på kulturmiljöområdet. Och det gör vi också med regeringen i ryggen, för regeringen har faktiskt gett oss i uppdrag att jobba med ett visionsarbete där vi på Riksantikvarieämbetet ska ta en ledningen. Vi ska samverka med länsstyrelser självfallet, med länsmuseer, motsvarande museer, med kommuner, med andra statliga myndigheter. Ni vet, kulturmiljösektorn är väldigt bred. Vi jobbar mycket tillsammans med Boverk och Trafikverk och Skogsstyrelse, Jordbruksverk, en lång rad sådana här stora, tunga nationella, Naturvårdsverket givetvis, Tillväxtverket och många andra. Så att vi jobbar med en lång rad sådana här tunga, stora, viktiga myndigheter i samhället där kulturmiljöfrågan måste komma in som en aspekt på ett eller annat sätt. De ska vi samverka med, och självfallet också den här stora, fantastiska kraften som finns i hela den ideella sektorn som är kopplad till vårt arbete. Så här tar vi ledningen nu. Vi kommer att jobba med det här fram till 2016. Uppdraget nytt för i år, så att i delar har vi redan börjat jobba och jobba ganska intensivt. Vi har olika deluppdrag här. Vi ska bland annat kartlägga länsmuseernas verksamhet inom kulturmiljöområdet. Så det håller vi på med en kartläggning tillsammans med Myndigheten för kulturanalys, tillsammans med museerna själva givetvis för att få så bra material som möjligt. Vi håller också på med ett uppdrag tillsammans med länsstyrelsen att titta på förutsättningarna för kommunernas kulturmiljöarbete. För de har ju en central roll självfallet när det gäller att ta tillvara kulturvärdena lokalt. Och de uppdragen har vi börjat jobba med. Och sen ska vi sno ihop det här stora paketet för att kunna gå in i någon sorts visionsarbete. För regeringen har alltså beställt en vision för hur kulturmiljöarbetet bör utvecklas till 2030. Och då kommer vi in, tror jag, väldigt mycket på de här i någon mening eviga frågorna med roller och ansvar. Länsmuseum, länsstyrelse, kommun och så vidare. Vem gör vad? Och det här är en chans, tänker jag, att faktiskt då lyfta blicken, inte fastna i de här diskussionerna internt som är på, om man tittar i stora hela, en ganska låg nivå. Va? Vi har större och viktigare saker för oss att åstadkomma där ute. Vi ska leverera värde till samhället. Vi måste liksom komma lite förbi det där. Så att det är min förhoppning. Och där är vi helt överens. Det, alltså när man lyssnar på er och vi tänker på diskussionen vi har haft tidigare, så här har vi ju egentligen som bransch och sektor världens möjlighet. Om vi kan positionera, skapa visioner, hitta målbilder för framtiden, så har vi ju världens möjlighet att faktiskt spela roll. Ja. Vi spelar roll redan idag. Vi gör baske med det. Alltså. Ja, ja. Vi ska inte göra oss mindre än vad vi är. Vi betyder otroligt mycket där ute för otroligt många människor. De frågorna vi jobbar med, museerna som kulturministern lyfte fram här häromsistens. Det här landet är världsledande, Europaledande enligt statistiken. Men jag menar, det finns inget land utanför Europa som kan toppa det egentligen. Så jag brukar säga världsledande när det gäller att nå människor på museerna. Kulturmiljöarbetet är oerhört starkt. När jag pratar med folk, kollegor runt om i Europa och berättar om hela det ideella engagemanget för kulturarvet i Sverige och kulturmiljön från hembygdsrörelsen med sina 450 000 medlemmar, för det arbetslivsmuseerna som gör enorma insatser ideellt. Alltså det läggs miljontals timmar ideellt ifrån så många människor som bryr sig om de här miljöerna och bryr sig om de här frågorna. Och det är en enorm kraft och tillgång. Det hittar man liksom inte på många ställen runt i världen, ska jag säga. Och det ska vi vara jättestolta över. Men det är klart att det finns saker att göra framöver också, självklart. Men det där är väl jätteviktigt att
komma ihåg just det där att självklart ska vi ha ett visst mått av självkritik. Det är ju inte det. Det är ju så vi utvecklar oss. Genom att vi tittar på saker som vi vill utveckla och som vi behöver utveckla. Att vi för den ständiga dialogen. Men det är också faktiskt väldigt viktigt att komma ihåg att vi är självklart jätteviktiga i samhället. Det kommer 18 miljoner människor att besöka våra museer. Det är klart att vi är viktiga. Annars skulle de inte komma. Sen måste vi naturligtvis utvecklas som sagt för att kunna fortsätta vara så intressanta och så engagerande. Men det är viktigt att vi inte fokuserar för mycket på att vi liksom inte fyller ett samhällsuppdrag eller så. För det gör vi verkligen. Det är jag helt övertygad. Och det är viktigt att betona. Sen kan jag tycka, jag kan uppskatta någonting med de här dagarna som jag uppskattar. Det är att det har funnits, tror jag, en väldig öppenhet. Så där, att dela med sig av inte bara kanske sånt som man har gjort bra eller som har funkat bra. Utan faktiskt också sånt som man kanske som inte har funkat så bra. Eller som, alltså man behöver inte alltid ge en bild av att ens egen institution är perfekt. Så där, va, och känna att man har de glasögonen på. Utan vi kan i de här mötena vara ganska öppna. Och det tror jag också är en sån här framgångsfaktor att vi... Det är alltid bra att dela med sig goda exempel. Det är bättre nästan att dela med sig dåliga exempel. Hur är det? Och det tycker jag, jag har mött en hel del sånt tycker jag. Det var lite det Christer Björkman sa första dagen, att man måste få göra fel för att kunna göra rätt. Vi ska runda det här samtalet om en liten stund. Men innan vi gör det så tänkte jag be er väldigt kort, fokuserat, fundera över. Jag tar med mig den här höjda blicken, att vi liksom genom de här mötena, genom att vi går samman över någon sorts gräns, mer eller mindre konstlad kan jag tycka, men genom att vi går samman så kan vi också höja blicken och vi kan få en kraft med oss i det vi gör. För det behöver vi, för vi är inte jättestora och inte jättestarka. Vi behöver den kraften, vi behöver den samsynen för att få ett ordentligt genomslag i samhället, för att få politikens ögon på de möjligheter vi har att vara en del av lösningen för framtiden. Så att det där med att höja blicken tycker jag är jätteviktigt. Höj blicken, vi gör skillnad. Alltså. Vi gör det. Robert? Ja, alltså jag delar ju den uppfattningen. Det är lite grann det vi försöker förmedla här också. Att just att inte fokusera för mycket inåt utan fokusera framåt och på vad som är viktigt och hur vi kan påverka det. Det vill jag noga undersöka. Men i övrigt så tar jag med mig det jag har varit inne på några gånger. Den glädje och det engagemang som jag tycker jag får och möter när jag träffar er. Det är så himla kul. Man träffar ju liksom gamla kompisar och nya kompisar och rena med det tredje. Och det finns en lust och en vilja hos oss som är jättestark tycker jag. Och det laddar mig i alla fall inför ytterligare ett år. Tack för det. Ställa frågan Mats om ska vi göra om det här? Jag tror det är många som undrar det här. Nej, jag tycker ni svarade på det lite, ja. Lite ja. Sådär att du svarar på den tydligt. Ska vi göra om det? Ja, nej, men jag svarar. Men alltså, vi har varit otroligt inspirerande med de här dagarna. Vi tar med oss det här, vi funderar på det. Vi kommer ju att fortsätta samverka på olika sätt. Vi kommer att diskutera och titta på möjligheten att göra om det här. Det blir inte varje år, men det kan bli med viss regelbundenhet i framtiden. Det får vi titta på. Precis. Så är det bra. I programmet så har vi också utlovat att få lyssna på Claes-Uno Frykholm som jag hälsar välkommen upp på scenen. Som ska berätta om sitt uppdrag som han har haft. Ja, hur många månader är det? Sen den 1 februari formellt sett. Ja. Varsågod. Ja,
Vad kul att komma hit, och det är så roligt att allting som händer inom kulturområdet nu för tiden händer i Umeå. För det är min gamla hemstad. Jag har cyklat hit på morgonen. Jag har jobbat i Stockholm i nästan 10 år, så det kändes väldigt inspirerande att få ta sig till jobbet som jag brukar göra i vanliga fall när jag bodde i Umeå och jobbade bland annat på Umeå universitet och på Skolverket. Men nu jobbar jag med museiutredningen. Det är ju extremt spännande och roligt. Den 5 februari, då jag var ganska omtumlad kring det här uppdraget, hade precis fått det på den konferens som Kulturdepartementet anordnade, så berättade jag om hur det gick till när jag fick uppdraget. Jag trodde nämligen att jag skulle få gå i pension. Jag har ju närmast jobbat med att bygga upp Myndigheten för kulturanalys, som nu har funnits i 3 år, firade 3-årsjubileum den 1 april, så det är ganska nyligt. Och det var ett extremt spännande uppdrag, men jag fyllde 65 förra året och jag tänkte att nu har jag pendlat till Stockholm, veckopendlat i 10 år, så att jag skulle vilja gärna komma tillbaka. Och jag hann som sagt bara 2 veckor hann jag vara pensionär när man ringde från departementet och frågade om jag ville leda den här utredningen. Och Leif Grundberg, som många av er känner, ringde en torsdag eftermiddag och sa att ministern vill ha besked före klockan 10 imorgon. Så jag fick direktiven och läste dem väldigt noggrant, och jag förstod ju att det här inte är ett lätt uppdrag. Det är lite grann av ett kamikaze-uppdrag. Det finns nämligen 2 tidigare museiutredningar som har kommit med en hel del förslag som inte har mottagits så positivt, om jag uttrycker. Och som det inte blev så där jättemycket av. Och förväntningarna är nog större nu. Så det, jag ser det som en utmaning. En väldigt spännande sådan. Det står vad vi heter. Vi är vad vi heter, som några brukar säga. Alla utredningar ska ha ett namn. Och eftersom alla redan hade börjat tala om museiutredningen, så tyckte det var väldigt konstigt att heta någonting annat. Och nu finns det ju sedan tidigare en museiutredning, så vi måste då tala om vad just det här är för museiutredning. Och då blev namnet så enormt kreativt som museiutredningen 2014-15. Till skillnad från den tidigare museiutredningen då. Och det är ju jag vet inte om man får säga det här i dessa feminismens dagar, men det brukade förr i alla fall heta enmansutredning. Jag vet inte vad det heter nu. Men till skillnad från en parlamentarisk utredning så är det en person som är ansvarig gentemot regeringen för hela utredningen, och det är jag. Och om man ska sammanfatta kommittédirektiven, som ju flera av er har läst, är ju ganska omfattande. Jag tycker de är bra. De är tydliga. De är samtidigt tillräckligt vida för att ge handlingsutrymme för utredningen att jobba på ett kreativt, bra sätt. Men vi funderade mycket om man ska sammanfatta direktiven i en enda mening. Hur skulle man skriva då? Och då blev det så där. Aha, nu har jag tryckt fram någon knapp här. Då blev det så där. Översyn av de statliga museernas uppdrag, myndighets- och institutionsstruktur och regeringens styrning av. Det är det som är huvudfokus. Fokus ligger alltså på de statliga museerna. Det ligger på deras uppdrag och organisation. Och hur regeringen kan, ska styra de här institutionerna. Vi har, och det har vi lagt in i den första bilden, sagt att om det här ska vara framgångsrikt och inte gå som med de tidigare museiutredningarna, så måste vi redan från början vara väldigt tydliga med att det här ska ske i dialog med myndigheter och intressenter, alla berörda. Och alla berörda måste vara med redan från början. Och min ambition är att de förslag som eventuellt kommer i slutändan av den här utredningen, de ska så långt det bara är möjligt vara väl förankrade i sektorn. Och så långt det bara går ska vi försöka vara överens. Och vi vill vara med och vi vill ha er med så långt det bara går.
Sen förstår vi att det kan komma en situation där inte alla håller med om allt. Och då måste vi vara tydliga med vad vi anser ska ske inom den här sektorn. Och det vi tycker måste vara extremt väl underbyggt. Vi måste ha ett gediget underlag för vad vi säger. Vi måste ha räknat rätt. Bara en sån grundläggande sak som ju museikoordinatorn fick kritik för. Har man räknat fel så kullkastar det ju även kloka tankar. För allt fokuseras på det som man har gjort fel. Så min ambition är att vi ska försöka få med alla så långt det bara går. Vi ska göra arbetet så noga som det bara går. Och vi ska börja i rätt ände. Och vi ska försöka få så många som möjligt med oss i det här arbetet. Då hoppas och tror vi att vi ska kunna bli framgångsrika. Sen har vi formaterat vår utredning med tre sekreterare. Göran Blomberg som flera av er känner, som var här igår bland annat. Som ju är utredningsproffs med både bakgrund inom kulturdepartementet och på ett av de statliga museerna. Kommer att vara huvudsekreterare och leda det konkreta arbetet. Vi har lyckats värva ett kanonteam med två ytterligare sekreterare som kompletterar varann extremt väl. En av dem är här idag, Kathy Hauptmann, som kommer från Historiska museet och som flera av er känner. Och som vi lite grann har snott ifrån hennes jobb på organisationen Sveriges museer. De var lite upprörda för de hann ju precis bara komma in och börja jobba med det här när vi lånade in henne till utredningen. Men Sveriges museer är ju smarta. De tänker, ja, nu har vi fått en direktlänk in i utredningen också. Så då kan vi kanske styra och påverka lite grann. Men vi är lika smarta. För vi har fått en direktlänk tillbaka in i Sveriges museer. Det talar vi inte om, utan vi viskar bara. Så det är kanonrekrytering. Sen har vi ytterligare en sekreterare som heter Henriette Walker. Och det är nog inte så många av er som känner till henne. Det är hon som kommer att bli superkänd som 10 år i den här sektorn. Ung, relativt nyutbildad som har jobbat en kortare period på kulturdepartementet och skrivit 2 promemorier om museer som är alldeles utmärkta. Och hon gnistrar av energi. Hon tycker det är så fantastiskt kul att gå in och jobba med det här. Så vi har ett kanonteam som ger oss utmärkta förutsättningar för det fortsatta arbetet. Man kan säga att vi har 5 deluppdrag. Och de bygger på varandra. Det femte kanske lite grann på sidan om. Men det första och det största och det tyngsta som kräver mest arbete och kanske det viktigaste och det som måste vara vår utgångspunkt, det handlar om att titta på vilken roll museerna fyller i samhället. Och vad ska vi ha museer till? Och framförallt, vad ska vi ha de statliga museerna till? Men vi måste titta på hela museisektorn för att förstå det här. Och vi måste gräva oss bakåt i rötterna för att se vilken betydelse museerna har haft under olika tidsperioder. Och varför de kom till. Och hur de har utvecklats och vad som händer just nu. Och syftet med det är förstås att politik handlar ju om att skapa framtiden. Och då måste man veta någonting om framtiden. I alla fall tro sig veta något om framtiden. Och för att göra det så måste man veta någonting om hur det har varit tidigare. Det här kan ju ni är ju museimänniskor. De flesta, allihop. Så vi tänker oss att vi gjorde helt enkelt så att vi tittade på alla statliga museer som finns idag. Och så tittade vi på deras rötter och när de kom till eller deras föregångare kom till. Och då hittade vi myntkabinettet som är äldst, 1572. Man kan kanske diskutera årtal och sånt där, men någonstans där började det med de centrala museerna. Och då har vi gjort en indelning i olika tidsperioder. Så jag har förstått, som inte historiker, att det här hör till ändå till tidig modern tid i någon bemärkelse. Och då har vi några museer som kommer till här. Livrustkammaren, Kungliga museet som sen blev Nationalmuseum och så vidare. Som kommer till under den här perioden.
Sen har vi en period under 1800-talet då det tillkommer ganska många av de statliga museerna. Naturhistoriska Riksmuseet, Nordiska museet, Armémuseum, Skansen, Etnografiska med flera. Så det är en annan viktig period. Och vad händer under den här perioden och varför kommer de här museerna till då? Vilket syfte har de? Och så? Mellankrigstiden, Tekniska museet, Sjöhistoriska, Historiska. Efterkrigstiden, nästa tidsperiod, Medelhavsmuseet, Moderna museet, Vasamuseet, Arkitekturmuseet och så. Och sen har vi faktiskt en period som ligger ganska nära i tiden, nämligen 90-talet. Då vi får ytterligare tre statliga museer. Arbetets museum, Marinmuseum och Världskulturmuseet. Så här har vi en tidsperiod som vi tittar på under de här. Och funderar kring, vad hände i samhället då? Varför var det här viktigt? Och fokus kommer naturligtvis att ligga på den senare delen av historien. Och vi kommer inte att uppfinna hjulet gång på gång, utan vi kommer att använda oss av arbeten som redan är gjorda. Men också bara in med den tydliga ambitionen att få en linje så att vi kan blicka framåt. Så att vi har det här tidsperspektivet bakåt och framåt. Och framåt så har vi funderat hur långt framåt ska vi blicka? Sveriges museer som jobbar med visionsarbetet, som Robban berättade om, blickar ju fram till 2025. Ett jämnt och fint och bra årtal, tidsperspektivet är 10 år. Vi tycker det verkar ganska klokt. Så vi kommer att lägga fokus på vad kommer att hända de närmaste 10 åren inom museivärlden. Men vi kommer också att försöka titta på om det finns några underliggande megatrender som rör sig mer långsamt. Kanske försöka blicka bort mot 2050 i åtminstone en breda penseldrag tecknade en bild som vi kan se framför oss. Så det är det här som ska vara utgångspunkten om vi nu ska titta över uppdrag och organisationsstruktur, så måste vi liksom förstå vad vi ska ha museer till i framtiden. Sen har vi också ett geografiskt perspektiv. Det står i våra direktiv att vi ska titta på det här utifrån ett regionalt, nationellt och globalt perspektiv. Och där är det ju så att nationalstatens betydelse kan man faktiskt ifrågasätta lite grann. Många menar ju att utvecklingen går mot att regionerna blir starkare och mer betydelsefulla och det globala perspektivet, de internationella kontakterna blir starkare och mer betydelsefulla. Och om det är så, om vi vill ha det så, så ger ju det en annan roll till museerna. Så vi kommer naturligtvis inte bara titta på de statliga museerna, vi kommer titta på hela museivärlden i den här analysen. Så vad som händer ute i regionerna är viktigt och intressant. Vad som händer med olika museer är viktigt och intressant. Men fokus kommer ju att ligga lite grann på de statliga museerna. Och i den internationella utblicken kommer vi nog att lägga lite mer tyngdpunkt på den anglosaxiska världen. Eftersom vi har hämtat mycket inspiration därifrån. Vi kommer naturligtvis att titta på vad som händer i EU. Det finns intressanta utvecklingar i Kanada som vi nu kommer att titta på. Men vi ska ha en gedigen grund för det här som sagt. Sen står det att vi ska samverka med andra samhällssektorer. Och det man nämner explicit i direktiven är utbildning, forskning, näringsliv och samhälle. Utbildning så är det ju framförallt kontakterna med skolan och museernas roll i utbildningsväsendet, i pedagogiken. Som ju, den har ju funnits sedan lång tid tillbaka, det här kan ju ni bättre än vad jag kan, åtminstone just nu. Men skapande skola har ju också bidragit till att öka och utveckla det här samarbetet. Och jag vet att det pågår mycket. Vi ska försöka få en bild av hur det ser ut och vad man gör. Forskning, det är ju en del av de statliga museerna som har forskning i sina uppdrag. Och då ska vi titta på dels hur ser den här forskningen ut. En del är ju väldigt specifik, hur man konserverar målningar på bästa sätt, utvecklar metoder, tekniker för att bevara samlingar och sånt här. Annat är mer generellt som handlar mer om sånt som skulle kunna bedrivits vid vetenskapliga institutioner på universitet men som mer av tradition och hävd bedrivs inom museer. Det finns en begynnande pedagogisk forskning
inte så mycket kanske än som kan kallas forskning, men det finns i alla fall ambitioner i den riktningen som bedrivs bland annat i samarbete med Jamtli och så. Så vi ska försöka kartlägga hur den här bilden ser ut, och vi ska fundera över hur ska det här utvecklas och se ut i framtiden. Hur skapar vi tillräckligt starka forskarmiljöer med tillräcklig kritisk massa för att det här ska bli något riktigt bra? Ska det vara forskning? Ska den bedrivas vid museerna? Ska den förstärkas? Ska vi göra på något annat sätt? Vi är helt öppna i vår ingång, men vi ska titta på det. Vi ska också titta på museernas roll och samverka med näringslivet. Och inte bara besöksnäring och turism, utan också kulturella och kreativa näringar. Vi har en snabbt växande dataspelsindustri i Sverige som kan hämta mycket. Många av de här spelen är ju historiska och hämtar mycket inspiration från museerna. Kan man utveckla det samarbetet på något sätt? När vi spånade hittade vi väldigt många kulturella och kreativa idéer för hur museerna skulle kunna användas för att också bidra till att den sektorn växer. Och sen ska vi titta på samverkan med det civila samhället. Och inte bara hembygdsföreningar, utan det civila samhället i vid bemärkelse. Jag märker att jag pratar mycket, det brukar jag göra. Jag har många bilder kvar, så jag ska köra det här lite snabbt. Förändringsfaktorer. Museernas roll i samhällsutvecklingen är ju extremt intressant. Och jag vet att i det här visionsarbetet så handlade det första seminariet ganska mycket om det. Hur stor plats kan museerna ta i samhällsdebatten? Hur kan vi nå nya målgrupper som kommer in och så vidare? Och vi satte faktiskt upp demokrati som en utgångspunkt för hela det här. I många länder i västvärlden och kanske i synnerhet i Sverige så tar vi ju demokratin för given. Men den är inte given, den måste hela tiden säkras. Och vi har ju idag, nu är det valår så man får vara försiktig om man säger, men vi har ju partier idag som tycker att museerna ska användas för att stärka den nationella identiteten och som ska användas i politiska syften och som man kan fundera kring i vilken utsträckning det här bidrar till ett demokratiskt samhälle. Det är faktorer som vi måste titta på. Mångfaldsperspektivet har andra pratat om, så det tänker jag inte prata så mycket om nu. Där har vi ju extrem sakkunskap inom utredningen. Kommunikation och globalisering är också roller som museerna tillskrivs och som vi ska se hur de ska se ut i framtiden. Deluppdrag 2 handlar om nationella mål. Och de ska styra statliga insatser. Det här är ju ganska problematiskt att få mål som fyller de här funktionerna på ett bra sätt. Det betyder att målen måste vara att styra statliga insatser. Det handlar i klartext om när staten fördelar pengar. Det är det handlar om. Och då måste staten ha någonting i ryggen och säga, ja, men det här ska vi satsa på. Det här är något som ligger i linje med vad vi vill. Och det här ligger inte lika mycket i linje med vad vi vill. Det kommer att få lite mindre pengar. Och då vill man ha stöd för det. Och det betyder att målen måste vara tillräckligt tydliga för att vara vägledande. Samtidigt så står det att de ska vara inspirerande för politiken i kommuner och landsting. Och det ska vara så inspirerande mål som också är vägledande. Och det här är en liten problematisk bild att få ihop. Det vi har tänkt så här långt är att vi ska inte ha smarta mål, som man säger, de här mätbara målen, utan vi ska ha mål som är vägledande genom att antingen vara främjande mål eller, och nu återanvänder jag ett begrepp som användes inom skolans värld tidigare, nämligen strävansmål, mål att sträva mot. Och jag vill hellre gå mot strävansmål än främjande mål, även om de målen inom kulturmiljöområdet är ju främjande mål. Men det är liksom svårt att utvärdera med någon tydlighet ett främjande mål. När har man främjat någonting och hur mycket har man främjat och hur väl har man nått det här främjande målet? Det är väldigt svårt att avgöra.
ett strävansmål som är tydligt, kan man mer direkt säga det här går i alla fall i den riktning som man vill. Så vi kommer nog att försöka jobba fram strävansmål, men kanske faller tillbaka till främjande mål om det blir svårt att komma fram den vägen. Och här ska vi förstås samordna oss med Sveriges museets visionsarbete. Vi deltar i alla seminarier och vi kommer att försöka koordinera målskrivandet så fort det går. Deluppdrag 3 handlar om de centrala museernas uppdrag. Och där börjar vi med en analys av vad som står i instruktionen för de centrala museerna, vad som står i regleringsbreven, hur man tänker genomföra sina uppdrag utifrån vad som står i verksamhetsplaner och lite grann hur det går utifrån en analys av årsredovisningen. Och vi ska titta på hur man prioriterar. Vi utgår från att alla jobbar under i en värld av begränsade resurser, som Hobbes en gång sa, där det uppstår lite kamp mellan olika intressen och vilka går segrande ut och hur ser det ut i förhållande till vad man vill. Vi kommer att ha ett kapitel om hur styrbara museerna är, hur staten kan styra om man vill och vad som inte går att styra och hur lämpligt det är att styra och hur mycket staten ska styra. Och vi ska utgå ifrån en analys hur det faktiskt ser ut idag. Vi ska särskilt titta på förstås de här perspektiven och också på samverkan med övriga museisektorn. Det är ju ett övergripande mål att man ska utveckla och förbättra samverkan för att därigenom göra vinster av olika slag. Och det här uppdraget innefattar också den del av Riksantikvarieämbetets arbete som berör museerna, och den involverar också Riksutställningar. Vi ska titta på deras uppdrag. Det fjärde uppdraget, det handlar om organisationsstruktur. Och för er som lyssnade på seminariet den 5 februari och lyssnade på Magdalena Hillström, som har gjort en analys av museipolitiken de senaste 100 åren, så vet ni vad hennes slutbudskap var. Gå inte in i organisationsfrågorna, börja inte i organisationsfrågorna, fastna inte där, utan lägg det åt sidan. Man har försökt i alla tidigare utredningar. Don't go down that alley, som man säger. Och det har vi sagt, det vi tog fasta på var att vi inte skulle fastna i organisationsfrågorna och att vi inte skulle börja där, utan vi börjar ju den här genomgripande historiska analysen. Och det står att vid behov föreslå förändringar av uppdrag till centralmuseerna och övriga berörda, och också föreslå förändringar av organisationsfrågorna. Och det är naturligtvis när man kommer in här som det börjar bränna. Här blir det liksom känsligt. Ska ni sammanföra museer? Ska ni kanske lägga ner någonting? Ska ni, ja. Och jag tror att det finns förväntningar att vi gör någonting här. Jag vill vara väldigt tydlig med det. Jag tror att man skulle bli lite besviken på den här utredningen om vi kom fram till att det här är perfekt. Det är den bästa organisation som man någonsin kunde ha från statligt perspektiv för att genomföra den här verksamheten. Jag tror att man skulle bli lite besviken. Så jag tycker att ni ska försöka redan nu att börja öppna er inställning, open minds, för att tänka nytt och kreativt. Om någon hade lagt ett förslag på den nuvarande strukturen så här plötsligt och det var en helt annan struktur, skulle motståndet ha varit enormt. Det finns ett generellt motstånd mot alla förändringar. Vi måste se till vad som är bäst för hela samhället. Vi får inte ha våra enskilda begränsade intressen. Vi måste kunna ha ett öppet sinne för det här. Men som sagt, allt som vi föreslår här kommer att vara extremt väl underbyggt och så väl förankrat som det går med sektorn. Det är vår ambition. Slutligen, och nu måste jag nog avrunda ganska snabbt här, så ska vi titta på möjligheten för de centrala museerna att avyttra föremål till regionala och lokala museer. Och det här har vi tolkat väldigt snävt och väldigt juridiskt i ett första skede. Vi ska se över regelverket för att lösa detta. Sen finns det massor med andra problem. Kostnader för förvaring av föremål och det finns etiska frågor och sånt. Och om vi kan så kommer vi att undvika dem. Jag uttrycker mig rakt och tydligt. Men det är ju inte säkert att vi kan. Okej, jag har dragit lite över min tid, men jag tackar för mig. Stort.
Tack Claes-Uno. Och du hoppas jag finns kvar under fikapausen, så kanske någon hugger dig och vill snacka och ställa frågor, för det hinner vi tyvärr inte nu. För att nu är klockan precis 9:30 och nu vet ni att vi ska snart ge oss iväg och ut i fika till att börja med. Sen har jag nu fått en lapp här utav Anki, projektledare, med alla praktiska detaljer, så nu ska jag försöka reda ut dem. Klockan 10:05 så står det en buss här utanför. Och där är det 17 personer som ska åka till Olofsfors bruk på studieresa. Ni är där 10:05. Ni som ska gå på stadsvandring, ni ska söka upp 3 guider som finns här utanför med reflexvästar utanför entrén till Folkets hus 10:15. Ett gäng ska ju gå på gitarrmuseet. Och ni har säkert sett också under dagarna här att vi har haft hjälp utav volontärer i de här orangea tröjorna. Och det är Matilda som är en av de volontärerna som kommer stå också vid entrén och ta gänget som ska gå till gitarrmuseet 10:15. Några av er ska till bildmuseet. Och nu utgår vi faktiskt från att ni har varit här så mycket så dit hittar. Och det är workshops uppe på Västerbottens museum och dit hittar ni också, hoppas vi. Med det så vill jag tacka till Lars och Robert för samtalet, Claes-Uno för en jätteintressant information och till er alla, för nu ses vi inte i den här gänget samlat förrän nästa år. Tack så mycket.